i alla fall välkommen till veckans band och fan vilket gig ni gjorde i Kiruna. Tack så mycket, det var ju jävligt roligt alltså, vi var så jävla laddade och det är alltid roligt att få spela den typen av sammanhang liksom, sen när några eldsjälar arrangerar en liten punk metal rockfestival och så kommer det är alltid samma typ av folk som kommer liksom, som är sådana som engagerar sig och det blir jävligt skön stämning, så vi var jävligt glada faktiskt att det gick bra. Ja, vi fick ju inte chansen att göra en intervju där för att det var alla drog igen, ja, du vet ju själv hur det är. Ja, men exakt. Så. Men är du redo för dina frågor? Ja visst, absolut. Du får gärna köra på. Okej, okay. Jag börjar med, vad heter det? Vill du presentera dig och liksom, vilket band du spelar i? Ja, Jens heter jag. Har givetvis två efternamn bara för att krångla till det, Tom Sivarsson, och jag är trummis då i bandet Punk Williams från Kiruna, även om min dialekt avslöjar att jag är lite längre söderifrån, jag bor i Göteborg men är mycket uppe i Kiruna så mycket jag bara kan. Okej, okay. Ja men då stannar vi där eller vad säger. Så, men vilken genre skulle ni säga att ert band har? Alltså genre, det är rock'n'roll. Jag brukar kanske eventuellt göra tillägget att det är gasen i botten rock'n'roll. Alltså det är mycket, mycket energi när vi spelar. Det behöver nödvändigtvis inte gå så himla fort utan vi fokuserar mycket på att bara ge precis allt vi har i varje låt liksom, så mycket det går. Vi gillar när det slår an, att det ska vara högt och liksom... Ja, men det är tungt eller bara en skön känsla. Så jag skulle nog vilja säga rock'n'roll. Tangerar väl lite punkigt ibland kanske. Okej, ja, jag tänkte ju säga punk, men... Jo, men ja. det är nog lite, alltså det är lite punkigt ibland, visst är det. Vi vill ju det också, vi gillar ju det. Även om inte vi kör så här kanske traditionell tvåtaktspunk så, utan lite mer åt rock'n'roll hållet. Okej, men som sagt, eran gig i Kiruna på Backyard Bash var ju riktigt jävla bra. Ja, vad kul att höra. Ja, det är roligt att höra att du gillar det. Ja, så vad inspirerar er att börja spela tillsammans som ett band? Alltså, när vi var uppe i Kiruna där så sågs vi och liksom, vi hade lite andra konstellationer och sådär. Och så plötsligt så var vi alla utan band. Och så blev det att Östis som är sångaren och Jesper som är basisten... snackade om att fan vi måste dra igång ett band. Och Östis hade suttit inne i sin lilla ölboda där han har sina vinylplattor och så råkade han titta på den och så såg han att där är ju punken till vänster och så råkade stå en Hank Williams-platta längst fram till höger och så tittade han på punken och så tittade han på Hank Williams och tänkte han Punk Williams, så ska bandet heta. Och så blev det så. Och sen så vi började liksom med att ta en bastu och bara snacka innan vi började lira. Bara bestämde vissa saker. Till exempel hade Östis skrivit ner på ett papper att vi ska hylla kvinnan och pissa på idioter. Det var en sån grundläggande grej som okay. Kändes viktig som vi alla kunde skriva under på. Och egentligen innebär väl det egentligen det säger att hylla kvinnan och pissa på idioter. Idioter menar vi sådana som vi tycker är idioter. Ja, men det... Ja. Som bra, ett bra budskap så att säga. Ja. Så, men hur länge har ni varit aktiv? Alltså vi firar 10-årsjubileum nästa år. Så vi sparkar igång ungefär 2014. Även om vi hade träffats lite innan dess så var det då vi startade Punk Williams. Och det man kan säga är väl också att vi har liksom gemensamt att vi gillar givetvis liknande musik allihopa, men vi har också så här en väldig passion för musik och för den här typen av rock'n'roll och punk och framförallt känslan i det. Det spelar mindre roll exakt vad det är för genre kanske, utan mer
Det kan även vara annan musik som vi tycker om, som kan vara allt möjligt, men det måste slå an nerven på något sätt. Så det hade vi som gemensamt, kan man säga, och sen gillar vi att ses och liksom repa och sådär. Mm. Hur ofta repar ni? Det skiljer lite åt. I perioder repar vi väldigt mycket och intensivt, och sen kan det ibland gå ett litet tag och sen så repar vi intensivt och så inför spelningar och för när vi ska spela in någonting och sådär. Våran, om vi får kalla det platta, även om den inte är i tryckt format, så finns det ju på digitalt format på Spotify som heter Document, som var våran första inspelning. Där spelar vi in de 10 låtarna som finns där. Spelade vi in på en dag på 1000 toner i Kiruna. Så det var 1, 2, 3, 4 och så körde vi 10 låtar på raken live. Vi spelade in rakt av. Och sen la Östis sången efteråt. Men så det var lite kul nu i efterhand när man tittar på, fan, det gick ju att spela in 10 låtar på en dag. Ja, det går, men kvaliteten och sånt, hur blir den? Ja, det är klart, vi hör ju nu när man lyssnar på det i efterhand att till exempel sista låten, Sons of Cain, där hade vi fan ingen energi kvar. Den är lite ut, och den, man behöver ha energi in i låtarna, så att visst, den har väl önskat att man någon gång kommer vi säkert att spela in igen liksom den låten för att ge den rättvisa och så vidare, men vi är helt klart nöjda med det, för vi har inte de resurserna och möjligheten att hålla på och traggla i studio och så vidare, utan man får ibland bara bestämma sig för nu kör vi detta och så spelar vi in, och så hade det blivit så dåligt som vi inte hade kunnat stå för, då hade vi inte lagt upp det, utan det kan vi göra. Vi tycker det är bra. Man får bara höja volymen lite extra när man lyssnar på det. Precis. Vi har ju spelat er i bilen en del, och jag måste säga, jag gillar ju mer live än att lyssna på skiva eller vad man säger. Ja. Ja, men så är det ju. Alltså det så är det ju alltid, och speciellt i synnerhet för oss eftersom vi inte har riktigt bra ljud på inspelningen, och det är inte riktigt, då får man inte det där trycket och man får inte riktigt den feelingen. Så att, och sen ska jag också tillägga, det är ju ett tag sedan vi spelade in de låtarna. Hade vi gjort om det idag så hade vi gjort det betydligt bättre också liksom. Men återigen, det finns det nu, och det är bra för oss att ha det som en sorts bank, och så får man när tiden går fylla på. Men du har helt rätt, alltså det är ju live man ska uppleva musik helst. Det är ju det. Så vad skulle du säga är era mest minnesvärda spelning? Mest minnesvärda spelning? Ja, det här blev ett klyschigt svar, att det är svårt att säga, för att det är liksom olika spelningar har olika liksom olika saker som man minns. Men första gången vi gick upp på den här scenen på Kiruna-festivalen, gå upp på en stor scen, liksom jättestor scen och sånt där, det är ju en jävligt häftig känsla som man liksom hade drömt om, vilket var väldigt, väldigt roligt. Men jag skulle nog vilja påstå att de spelningar vi har gjort på, vi arrangerar ju, har gjort, det blir femte året i år, vi arrangerar Talludde-festivalen. Så det, där är du givetvis varmt välkommen. Det är den 26 augusti. Då kör vi, arrangerar vi en egen liten. Jag är uppbokad. Fan. Ja, men 26 augusti då arrangerar vi Talludde-festivalen i alla fall i Pojkjärvi utanför Kiruna, och det blir det även i år. Och där skulle jag nog vilja säga att den stämning som har varit där, och vi bjuder in olika band från Kiruna och komma och lira, och vi har öppen scen så vem som helst kan få gå upp och spela någon visa eller vad fan man vill liksom. Det har nog varit, tycker jag, de roligaste spelningarna, för att man bygger upp en stämning under flera dagar. Man håller på att knyta upp presenningar och förbereda, bygga bar och bygga scen och bygga och dra kablar och fixa och dona. Och så liksom kommer ens vänner och andra man inte känner, och så har man en skön spelning liksom. Det är nog det mest minnesvärda. Plus att det är liksom utomhus, och det är, ja, men det är häftigt, måste jag säga. Mm. Jag kan tänka mig det. Det är synd att vi är ju uppbokade både den 25 och 26, för vi ska till Vännäs 25 och till Vit och Rockfest 26. Jaha, ja, det var ju fan. Ja, men nästa år.
Nästa år är ni så jädra välkomna. Ja. Så har ni några gig förutom det då framöver? Inte förutom det då den 26 augusti nu så har vi ingenting annat inplanerat. Det vi funderar på nu är att vi har en del nya låtar vi har gjort. Vi har faktiskt snickrat ihop några nya låtar sen vi såg senast på Backyard Bash som vi tänkte vi ska testa, och de vill vi nog försöka spela in här också under hösten. Så att jag tänkte just fråga någonting jag kan spela på min radiopremiär på fredag. Tyvärr inte som vi har inspelat på det sättet. Det har vi inte. London Punks körde vi ju då när du var där. Ja. Och den är ju en av våra, den har vi inte spelat in på riktigt än, utan den har vi bara kört live än så länge. Och den finns ju YouTube-klipp på. Jag slog ju faktiskt live-rekord på, vad heter det, Back Your Bash. Det så. Jag fick hela 30 000 visningar. Oj! Så. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, och igår passerade vi 500 prenumeranter på YouTube. Så du blir min 500 prenumerant uppläggning. Ja, vad häftigt. Ja, vad roligt. Ja, så. Ja. Men jag tänkte, vill ni bli spelade på fredag på premiären? Absolut. Alltså, ingen skulle bli glad om vi, om någon väljer att spela någon låt med Punk Williams. Det tycker vi är otroligt roligt, såklart. Kan du skicka en MP3? Ja, kanske kan det. Vi kan ta den uppgiften och se vad det är för format du vill ha det i. Ja. Det är ju MP3 jag kör genom att jag kör Sam Broadcaster, och den vill ha MP3. Ja. Ja, men då kollar jag på det. Jag kollar på det, se om jag kan fixa en. Spelar det någon roll vilken låt, eller är det? Nej. Ta den form som ni tycker är bäst. Ja. Så, men ja. Vad var det jag skulle säga? Vad är den, nu tappar jag bort mig. Vad är den mest utmanande låten ni någonsin har framfört? Ja, men än så länge så är det London Punks. I alla fall för mig, jag tror det är lite olika beroende på vem du frågar. För att våra låtar, vissa av dem, jag är ju ingen, jag brukar säga det, jag är trummis, jag är ingen musiker. Och jag har inte den bästa tekniken. Och vissa låtar som går lite fort, som till exempel London Punks, där jag ändå vill hålla åttondelarna på hi-haten. Den är den mest utmanande för mig, rent tekniskt så att säga. Så att det är väl London Punks för min del. Och sen vet jag att vissa andra låtar, Bette kör ju downstroke mycket på gitarren liksom, och man får den här härliga V-klabben i underarmen liksom, som det bara tjocknar till och så får man kramp. Men det är också en del av charmen på något sätt, kan jag tycka, att spela den typen av musik som är på det sättet att det blir fysiskt. Det blir liksom, jag måste skrika ibland liksom när jag sitter bara, för det gör ont och jag spänner mig, och som sagt, jag har kanske inte den bästa tekniken, men man kämpar på ändå liksom. Ja. Så att det, och sen har vi också en ny låt som heter Shitfaced, som också går rätt fort. Och den är också en utmaning, såklart. Men vad fan, det är bara att bita ihop och så får man försöka stampa på så mycket det går. Det är ju det. Så vad brukar ni göra före ni går på scen? Har ni något speciellt ni gör? Ja, alltså jag tror inte det kanske skiljer sig så mycket från många andra band, men vi brukar alltid ha med någon liten högtalare, för ibland när man är i vissa så kallade loger eller så här, på den nivån vi är, så är ju det där man har möjlighet att byta om någonstans. Mm. Men det gör rätt mycket, så vi brukar alltid ha med en liten högtalare, och så har vi en låtlista med låtar som vi har valt för att ge oss lite energi och liksom rätt feeling och sådär. Annars så brukar vi brukar träffas liksom i och byta om någon knapp timme innan vi ska på scenen, så att man liksom hinner komma in i en rätt känsla och värma upp lite och sånt där. Okej. Okay. Så det är liksom bara slappboll, liksom drömma sig bort så att säga.
Ja, men lite så. Och sen, vi har ju scenkläder om man säger så. Vi har ju valt från början, det var också någonting förutom att Öster skrev ner att vi ska hylla kvinnor och pissa på idioter, så bestämde vi oss för att vi ville se ut som, vi ville se så här lite propra ut, men lite så här som en gammaldags typ i westernfilmer, såna här gamla begravningsentreprenörer eller de här, du vet, som lite finklädda med hatt. Jag tänkte faktiskt på det när du kom fram till mig i Peter, jag tänkte på just det. Ja, vad bra. Nej, men vi har tänkt så att vi vill liksom ha någon form av propert sådär när vi kliver på. Men sen eftersom vi kör gasen i botten hela tiden, så efter några låtar så brukar kortan hänga och slipsen har gått upp och flugan sitter på sniskan och man är helt genomblöt av svett. Och det är en rätt skön kontrast liksom. Och på så sätt kan man säga att vi förbereder oss också, att när man går in och byter om, då går man in i liksom, då går jag in i Punk Williams rollen att nu jävlar, när jag tar på mig liksom kostymen så att säga. Sen har jag en klocka som jag brukar ta på mig ibland som inte funkar, den står helt still. Den har inte gått sedan 70-talet. Och det är lite för att tiden står still för oss där, och jag liksom gillar det, att det är liksom, det är bara, nu går vi in i den här bubblan liksom. Så kläderna hjälper till lite att komma i rätt stämning faktiskt. Det kan jag tänka mig. Så, men drömturné då? Vilka band eller artister skulle ni vilja turnera med? Ja, Clutch. Clutch är ju ett sånt band som jag tror, skulle du fråga vem som helst av oss fyra i bandet så skulle alla säga Clutch, tror jag, ganska så snabbt. För att det är ett band vi återkommer till som är stor inspiration och som vi alla tycker väldigt mycket om. Nu finns ju inte de längre, men Motorhead givetvis hade ju också varit så här, liksom väldigt, väldigt roligt att få spela. En som heter Claes Töyre, jag vet inte om du vet vem han är. Hört talas om namnet. Ja. Han är en legend, och basist och musiker också. Så här. Men han sa en gång efter en spelning att han tyckte att Punk Williams lät som en blandning av Motorhead och Clutch. Och det var så att vi nästan började gråta allihopa. Vi tyckte det var så fin beskrivning såklart, som vi kanske inte kan leva upp till, men... Men Clutch hade ju varit, tror jag, det band vi helst hade velat ut på turné med och få spela förband till. Okej, okay. Så stad eller vad säger man, land, vilket är er drömplats att spela på? Alltså, Kiruna har vi ju spelat mest i eftersom det är vi mest där vi befinner oss och inte rört oss. Vi har haft en spelning i Göteborg, men... Grejen är att det har gjorts en dokumentärfilm om oss, Punk Williams och flytten av Kiruna, som en fransk dokumentärfilmare har gjort som heter Sebastian Kögler. Och därför hade det varit lite roligt att spela i Paris, känner vi. Mm-hmm. Så det är väl en sån här Paris, Hellfest i Paris hade väl varit jävligt roligt att testa. Det hade varit coolt. Mm. Så vad tycker ni är den svåraste delen att vara ett band? Fan, vilken bra fråga. Svåraste delen av vårt band. Jag tror det svåraste är nog att svåraste delen det är nog, alltså om man börjar i den änden, att göra en riktigt bra spelning. Det är svårt, och det handlar mycket om att man ska hamna i rätt stämning när man ska gå på scenen och inte vara för nervös och inte för avslappnad och helst inte för brusad heller och ditten och datten och hit och dit sådär, va. Men annars så, eftersom vi repar i perioder kan man säga så här intensivt, så blir det att vi är jävligt hungriga på att ses och repa när vi ses, och då är det så jävla värdefullt, så att för oss är det kanske på det sättet lite lättare. För vi ses inte så här regelbundet på det sättet. Men samtidigt så är det också utmaning med att liksom inte ses ofta. Jaja. Det blir ett jävligt luddigt svar märker jag. Det svåraste med ett band är väl att hitta ett gäng man vill hänga med. Liksom, som man har kul med. Och som funkar
vi är jävligt glada att vi tycker om varann och har jävligt roligt och gått igenom en del jobbiga saker tillsammans och stöttat varandra i det personligt liksom. Och sen, det gör att man kommer varann närmare och vi umgås utanför replokalen också liksom och sådär och så har jävligt skoj tillsammans. Och sen har vi lyckats att i perioder märker vi att vi kan fan få det att svänga alltså. Och de tillfällena när man lyckas med det, då är man ju som ett rus. Det lyckades ni i Kiruna med. Ja, vad roligt att höra. Det kändes bra i Kiruna. Fan, ja. det var jävligt kul. Jag kan tänka mig det, för det var jävligt. Publiken var på. Ja, det var skoj. Så hur skulle ni säga att ni hanterar konflikter inom bandet? Alltså om det blir konflikter? Ja, men lite tillbaka till det jag nämnde precis innan kanske då att vi har bestämt oss för att vi accepterar varandra för dem vi är. Och vi har sagt det öppet till varandra att vi har alla våra bra och dåliga egenskaper och vi har bestämt oss för i Punk Williams att vi ska stötta varandra när vi liksom kanske visar någon dålig sida och sådär. Så att om man har bestämt sig för att nu ska vi acceptera varandra för dem vi är och hellre stötta varandra än att liksom kritisera dåliga sidor. Mm. Så det sättet hanterar vi det på de gångerna det eventuellt sker. Men vi, för det mesta så går det jävligt bra. Alltså, ja. Ja, men det är bra. Vi är vuxna, det... fan. Vi är ju, ingen av oss, höll jag på att säga, är under 50. Så att vi liksom håller på och tjafsar och sånt där. Nej fan, det har vi ingen lust med. Jag tänker i yngre band så är det mycket tjafs och sånt. Ja men det är kanske lite så. Vi har kommit förbi det liksom. Exakt. Hur balanserar ni musikskrivandet med spelningar och turnéer? Ja, nu har ju inte vi så mycket turnéer då. Tyvärr kan man väl säga på ett sätt. Jag hoppas att vi skulle ha fler spelningar än vad vi har. Och det är väl någonting som jag hoppas att vi kan få ändring på framöver så att fler givetvis får uppleva oss för jag tycker och jag vet att de andra i bandet tycker det också att, och det har ju du också sagt här nu Zed också att fan när vi lyckas få till det då är det vi har en bra spelning, vi vet det och att vi vet att folk uppskattar det. Så jag hoppas att det blir fler spelningar framöver. Så än så länge har inte det varit något problem för oss. Snarare tvärtom att vi har haft för lite spelningar skulle jag vilja säga. Mm. Och låtskrivandet. Ofta är det ju Bette som är gitarristen. Eller Petri Dominen. Som gör låtarna på det sättet. Eller vi brukar göra låtarna på det sättet. Att han har en idé. Antingen bara ett riff. Och så går vi in och jammar på det i liksom replokalen. Och så jammar vi fram låtarna tillsammans. Och ibland har Bette en hel färdig låt i huvudet som han presenterar. Liksom. Så här vill... Till exempel Sons of Cain, den skrev han hela vägen text och liksom allting. Och Fight Club likadant och flera andra låtar. Och så spelar han upp det på sitt sätt och sen så... Lyssnar jag på det och så lägger jag trummorna på det sättet jag tycker trummorna ska vara så att det passar mitt sätt att spela och det passar låten på bästa sätt. Liksom. Så jag hoppas att du kan ställa den frågan igen om något år eller sådär när vi har gjort lite mer spelningar och någon liten turné. Jag hoppas ju på att ni vill återkomma till Veckans Band så att vi kan göra en uppföljare så att säga. Såklart! Så, men hur har ett band utvecklats för musikstilen sedan ni bildades? Musikstilen är nog ganska mycket samma på ett sätt kan man säga. Det vi har gjort är att det har utvecklats. Det är rätt roligt att fråga det nu för att det vi gjorde nu sist när jag var uppe och vi repade ganska intensivt. Det var att vi rullade in två av våra gamla låtar i Punk Williams garaget så att säga. Och så... Gamla låtar som vi hade som vi kände behövde liksom fräschas till och på det sättet vi fräschar till och med att man tänker sig att du rullar in en 240 med kjolpaket och jalousi och hela skiten så strippar vi bort allt sånt där onödigt lullull från låtarna. De blir mer och mer
avskalade och liksom vi försöker hitta en sorts kärna i en låt och så håller vi oss mer till den än liksom massa för mycket krusiduller och annat runt omkring. Så att där tycker jag nog att det känns som att vi utvecklas på det sättet att vi renodlar nog lite mer det vi gör, kanske försöker hitta ett sound som känns jävligt gött. Sen kan låtarna fortfarande vara, vissa kan vara, de senaste vi har gjort nu är liksom mycket mer punkiga och kanske mer snabba på det sättet och energi. Samtidigt så har vi några, jag menar den ena, vi har ju våran låt London Punks som är i två delar. Först när Bette gör den helt själv med gitarr och bara när Bette sjunger. Och sen så räknar vi in och så kör vi liksom samma låt igen fast med full kraft med allihopa. Så att vi gillar även det här liksom lugna, att det liksom kan få andas lite också och även att vi liksom inte så mycket med dynamik på det sättet i låten, utan en låt är ofta gasen i botten även om vi försöker i det jävla kaoset som kan upplevas, så försöker vi väl ändå, vi vill ju att det ska svänga, vi vill att det ska vara liksom kännas en rytm och det ska vara ett gött riff som ska komma fram på rätt sätt och sådär, så att det är viktigt att man spelar tight och bra, för det är ju då det svänger liksom, och det är det svåra. Det kan jag tänka mig, en viss teknik och hur man, ja, det blir svårt helt enkelt. Ja. Jag tror du har svarat på den här frågan. Har ni några kommande musikprojekt eller album som ni jobbar på just nu? Ja, alltså det är väl då återigen kanske att vi har några låtar som vi har gjort nu som vi vill spela in här i höst. Så att det är det som vi har framöver. Och sen har vi då Talludde-festivalen nu den 26 augusti i Pojkejärvi. Det är ju hemma hos Östis och Jesper som vi kör det med. Och där ska vi spela tillsammans med The Drats från Kiruna. Så i år blir det The Drats och Punk Williams tillsammans som kör. Det ska bli jävligt roligt. Jävligt synd att vi missar det. Ja, det kommer bli kul. Det kan jag säga. Jag hade velat vara med, men som sagt, vi uppbokade den helgen. Ja, nej, men det blir nästa år kör vi igen. Så att då... Jag vet inte om du har sett det på Facebook, men vi söker ju bokningar inför nästa år. Så skicka in ett mejl och så bokar vi in på nästa års turné. Ja! Ja. Så är det färdigt. För nu avslutar vi sista turnén här i Luleå på en punkfestival i Luleå 4 november. Okej, okay. Ja. Det är sista. Ja. Så... Men är du beredd på, vad heter det, 8 snabba? Oh yes. Så vilken är er favoritlåt att spela live? Det är ju återigen, vi är 4 i bandet, men Devil Run är en låt som vi alla gillar att spela, vet jag. Och även Sons of Cain, som jag får svara... Nu blir det ju fan inget snabbt svar. Jag säger Devil Run. Snabbt svar. Okay. Har du någonsin spelat fel texter eller sjungt fel i en låt på en konsert? Ja, nu som tur väl är sjunger ju inte jag. Men jag kan säga att det kan svara för alla i bandet att vi spelar fel varenda spelning vi gör. Och det är väl det man försöker göra. Att man försöker jobba så att ingen ska märka det. Okej. Okay. Så vad är det mest... pinsammaste artistnamnet eller bandnamnet du har kommit på när du försökt skapa musik? Alltså mest pinsamma bandnamnet? Ja. Om man ska hitta för sin egen skull, men eller som jag har hört talas om? Ja, som du kanske har försökt skapa själv och sådär. Jag kommer ihåg jag och en kompis för länge sedan, vi skulle starta ett bluesband där vi snackade om att vi skulle heta A Bad Case of Hemorrhoids. Det är väl kanske inte det mest briljanta namnet, men det var roligt just för stunden då. Pinsammaste musikvideon du någonsin sett? Pinsammaste musikvideo som du någonsin sett? Ja, det blir ju att man har sett någon typ med, ja men det är sån här lökig jävla
typ någon Mötley Crew, någon ska vara så här coola med brudar och sånt där. Jag vet inte, jag har inte så jävla bra koll på det där. Jag brukar fokusera på dem jag gillar istället, men jag faktiskt, det är nog ingen bra svar på det, vilken som är den mest pinsamma video man sett. Vill du hoppa den så är det okej. Ja, jag hoppar den då. Ja. Så vilken utmaning har ni mött som band och hur har ni övervunnit den? Utmaningen var väl när jag flyttade tillbaka ner till Göteborg. Och vi trodde väl någonstans kanske att bandet skulle splittras. Och det är nu 7 år sedan. Och snart 7 år sedan. Så det var väl den största utmaningen, att hålla ihop bandet trots att jag flyttade 160 mil söderut bilväg. Ja, men det har faktiskt, vi har övervunnit det på det sättet att vi har gett oss fan på att få det att funka, och vi gör nya låtar och vi har spelningar och vi repar så mycket vi kan när vi ses, och då blir det väldigt intensivt. Så att vi lyckas ändå få det att funka. Fan vad bra. Så vad ser ni fram emot mest i framtiden när det gäller ett band och era musikaliska karriär? Jag tror det vi alla ser fram emot mest faktiskt nu, det är att någon gång få spela in våra låtar med riktigt bra ljud. Alltså så att det verkligen blir så bra ljud, alltså så här rätt feeling i det och så där. Det hade varit väldigt roligt. Och sen, jag får tala för mig själv i alla fall, och jag vet att det skriver nog de flesta under på i bandet, att göra lite fler spelningar framöver, även utanför Kiruna. Nej, jag tycker ni ska komma till Luleå och spela. Ja, men det tycker jag med. Det är bara att vi sätter upp en, det får vi ju lösa. Vi får hjälpa oss åt att hitta något bra tillfälle. Jag kommer i alla fall till, vad heter det, sista parten, och det är varje band jag pratar med, jag skickar vidare en fråga till ett helt random band. Alltså, och du har fått frågan, vilka råd skulle ni ge till unga musiker som vill starta ett eget band? Ja, det blir ju nästan ett klyschigt svar, men det är ändå sant. Att bara ha kul. Att inte försöka, om man, synnerhet när man börjar att lira, att man liksom fastna för mycket att det ska låta bra eller sådär. Det kommer med tiden, utan se till att ha jävligt roligt. Och samtidigt skulle jag väl också vilja säga ett råd faktiskt, är att om man hittar ett sätt att liksom göra låtarna på tillsammans och komma ihåg att man är olika som personer, och att ibland det en tycker så här ska det vara, kanske en annan tycker lite annorlunda. Att man försöker hitta och liksom sänka garden och lyssna på varandra och sådär. Det låter lite klyschigt så, men man kan försöka ha det med sig i alla fall. Att ha skoj, inte ta det på för stort allvar på det sättet liksom att man ska ha prestige, men ta musiken på allvar. Precis. Men vill du ge en fråga till nästkommande random band? Ja, vilken kul idé. Då skulle jag nog vilja fråga, vad är det allra, vilket tillfälle är det som roligast att spela ett band? Okej, och där var sista frågan, och sen tänkte jag höra, vill du säga någonting till alla som ser den här intervjun? Ja, men för det första vill jag säga att alla som ser den här intervjun vill börja tacka med att ni ser på den här intervjun. Bara det. Det är alltid, återigen, det kan inte säga annat än tacksamhet att ni har valt att kolla på detta och lyssna. Och såklart, håll utkik om ni vill se Punk Williams någon gång i framtiden. I Luleå. Ja, i Luleå, precis. Ja, visst. Kom.